Ja, då har vi precis sett den tredje och sista svensken göra sorti ur Skistar Swedish Open. Det var brassesvensken Christian Lindell som bjöd upp till mycket hårt motstånd mot den etablerade toppspelaren Pablo Cuevas. Men till slut fick ge sig ett dramatiskt skiljesätt och tiebreak. Det verkade som Christian hade kramp i benen och kanske också fanns det en antydan till lite gummiarm. Men han har vunnit sin första match på ATP-touren här och har all heder av sin insats. Han kan åka starkt härifrån. Även Elias Ymer försvann idag ur Skistar Swedish Open, men precis som Christian Lindell svarade han för en insats som lovar gott för framtiden. Och på torsdagen då höjs temperaturen om möjligt ännu mer här i Båstad, för då går världssjuan, toppsidade spanjoren David Ferrer in i turneringen, precis som sin landsman Fernando Verdasco. Det är då två av de tyngsta favoriterna till titeln här. Vi minns att Verdasco var framme i fjol i finalen för året, men då förlorade mot Carlos Berlock. Verdasco tränas numera utav Thomas Enqvist och Thomas har rapporterat att Verdasco verkligen är här för att sikta på att ta titeln. Också en rad spännande dubbelmatcher väntar under torsdagen. Men som tyvärr ingen svensk kvar, men oavsett det så kommer vi bjudas på fantastisk tennis under torsdagen.